Ja, kära vännerna, det händer saker. Det tror jag de flesta har konstaterat vid det här laget. Det verkar vara på det här viset att det sker i missordning. Det sker koordinerat. Det sker grundat på en opinionsbildningsmässig strategisk planering på något vis. Det handlar om folkbildning. Det handlar om jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det handlar om optik. Det handlar om bilden av verkligheten som ska implementeras hos tillräckligt många människor för att de ska bli tillräckligt benägna för att utgöra den förändring vi vill se i vår omvärld. Det är ett fantastiskt projekt. Det är jordens genom tiderna största stingoperation, och det framträder allt mer med en avsevärd tydlighet att alla är verkligen inte vad de har utgivit sig för att vara, för då hade det här aldrig fungerat helt enkelt. Och det är fantastiskt. Och som sagt, det är fredag i veckan efter påsk. Det är den 22 april 2022. Och som sagt, på fredagar har vi som alltid en tradition. Då är det fredagsmys. Fantastiskt. Ja, det här är ju kul. Det är roligt ju. Många saker är speciella. Inte minst det här hur de byter värdeladdning på orden, begreppen i svenska medier. Först var det en rysk oligark, en direkt Deripaska i Calcutta. Ja, kubal där alltså. Det var konstigt. Så vi kan sällskap av ytterligare en oligark. Ja. Det var konstigt det där. Och sen var de Sundsvallsoligarkerna. Ja, det var konstigt. Och sen så blev de... Ja, oligarkföretaget. Konstigt det där. Oligark liksom. Vad är det ens? Vad gör ens en oligark för någonting? Hur fan oligarkar man? Hur går det till egentligen? Vad är det man gör för någonting? Vad gör oligarker, ställde jag frågan. Och många, ja, konstigt, dumma frågor jag ställde. En oligark är en oligark, men vad gör han liksom? Han måste ju göra någonting. Ja, han tjänar massa pengar. Ja, det gör han. Men varför tjänar han pengar då? Hur kommer det där sig egentligen? Det måste ju bero på något att han tjänar de här pengarna. Har han gjort något då? Fan, kommer det där sig? Ja, det är konstigt det där. Och det är likadant över hela jorden också på något märkligt vis. Ja, samtidigt så går den här historien med Skifu. Ja, inte det, då var jag tårögd. Jag blir alldeles tårögd helt enkelt. Oj. Ja, det där är ju konstigt. Sundsvalls kommunledning har inte känt till vad som har hänt. Det håller på i 10 år. Ja, det var ju förargligt. Vad tur de åkte fast första dagen då, menar jag. Att de inte håller på innan dess. Ja, så. Och han snubben där inblandade, den där vdn. Han har ju till och med försäljning av gräsklippar. Han undrar hur många kommuntjänstemän som har en sån där gräsklippare hemma egentligen. Ja, han kan ju dra av dem och... Ja, som sagt. Ja, det är lite märkligt det där. Faktiskt, ingen känner till någonting. Tänk om de har tagit ut en massa underlag innan de ställer frågan till kommunledningen. Och det kan konstateras att det ser ut som du känner till någonting av det här. Allihopa som fick frågan där. Skulle det kunna vara så? Skulle det kunna vara.
Ja. Och sen fick Bodil Hansson, kommunstyrelseordförande, fick hon frågan om det är med NATO. Hon ville inte uttala sig. Och sen tidigare framkom det ju någonting där med hur, ja, konstigt. Annika Strandhäll och Ann Linde och gänget där, ett visst litet gäng. Så de hade ju förhandlat där med de allierade om det här med USA. Och sen var det där mötet då mellan Sergej Lavrov och Ann Linde. Och så sa han så här konstigt att han förväntade sig att den svenska staten skulle stödja Kubal. Konstigt. Mm. Och sen är det i Dagens Juridik en liten fråga om det här med korruptionen i Sverige. Det bygger ju på då att man, ja, har liksom tilltro då till att folk gör rätt och sådär. Inte det att man kontrollerar. Det här med förtroende är bra, men kontroll är bättre. Det är ingenting som en sån tillsynsmyndighet begagnar sig av. Alltså att de, ja, de tror mycket helt enkelt. De har det som lite religion, tror jag. Undrar du varför det är så för? Egentligen. Det verkar rätt självklart att det borde inte vara så. Alltså. Och så tillbaka till den här huvudfrågan. Vad gör egentligen en oligark för någonting? Mm. Tjäna pengar. Varför? Jo, därför att han får en massa fördelaktiga politiska beslut i sin väg. Det är så det har fungerat överallt på hela jorden, alltid. Vi har ju ett bra exempel på det i det här landet, tror jag bestämt. Alltså. Ett företag som med sina olika underbolag mutar och korrumperar statstjänstemän och människor i förvaltningar runt om planeten. Mm. Så vad har egentligen Oleg Deripaska gjort för någonting? Vi minns den här filmen. Den var ju rolig då, det tyckte vi ju. Men sen när vi hade funderat lite på det där, då ser det ju lite märkligt ut. Alltså det här med att ta pennan när han vet att han inte har skrivit. För att spela upp för den här scenen ge hit pennan. Det verkar ju nästan snudd på, ja, ska vi säga, repeterat. I vilket fall helt klart regisserat. Ja. För det är väl aldrig på det viset nu då att käre Oleg. Ja. Han kan nog uttryckas vara. Mm. Vladimir Putins oligark. Men frågan är vad han egentligen har gjort för någonting. Mm. Det kanske de känner till i Sundsvall. Kan det vara så? Det kanske till och med finns människor på regeringsnivå som känner till vad Oleg Deripaska har gjort för att få de här besluten i linje med sina egna nyttointressen. Ja, det där kan ju i alla fall inte den ryska staten acceptera på sikt. Oleg kommer med all säkerhet att få frånhända sig det där. Mm. Ja. Och Sverige sitter ju där vi sitter då i det här på något vis, alltså. Mm. Och risken att vi skulle ha gjort fler saker än vad vi hittills har hört talas om då i sammanhanget med de här olika investorföretagen, den får vi väl se som tämligen överhängande trots allt, eller? Mm. Kan det vara så här jävligt? Kan någon ha räknat ut det här? Skulle det kunna vara så? Ja, man vet ju inte. Men vi lär bli varse. Men vi kommer tillbaka till det. Och som vanligt, det största av tack för allt ni gör. Fantastiskt. Det här är ju riktigt roligt. Det är ju något helt otroligt. Det är fantastiskt. Ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni fördjupar er på karlroberg.se. Och ett jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och de här olika plattformarna, ja, vi får väl se hur det blir. Men jag kommer tillbaka till det också. Och naturligtvis ska ni ha ett jättetack för allt ert engagemang i den här sviten med de här miniklippen då. Och som sagt på Free People's Movement på YouTube där. Fantastiskt. Helt otroligt bra. Det går jättesnabbt, måste jag säga. Det är en otrolig spridning på det här. Det går snabbt.
Och det är väldigt populärt, kan vi konstatera. Och det går undan på den korta tiden vi har i omfattning. Det där växer väldigt, väldigt snabbt. Och som sagt, de här olika plattformarna, hur är det här egentligen? Det är speciellt, det kan vi väl konstatera. Och det kommer att bli bra. Det kommer att bli fantastiskt. Det handlar om Jallarhornet. Det handlar om The Bullhorn. Eller Katlaluren kanske. Eller Katlahorn och Katlaluren. Skulle vi kunna säga. Men det går som sagt bara att ta i delar det här. Och det måste liksom vridas om ur flera perspektiv samtidigt. Det är också viktigt att komma ihåg nu. Det går inte så lätt bara pang på. Det blir helt meningslöst. Vi måste ha med oss människor i en tillräcklig omfattning och i en tillräcklig medvetenhet i det här. Och en eloge igen då, eller tack i alla fall, för de här i alternativmedierna som faktiskt tar sitt förnuft lite till fånga och börjar att i alla fall närma sig en beskrivning av det som kan föreställa en saklig grund alltså, och lämna lite grann av det här med de klart odefinierbara storheterna som har verkat ledande tidigare. Det är tacksamt, för det är nämligen så, på så sätt vi kan nå en förändring i det här. Vi riskerar uppenbarligen att bli rätt besvikna om vi sitter och väntar på att då det ska knacka på dörren och sen ska vi då släppa in Galaktiska rådet och sen så kommer då rymdödlarna och judekonspirationerna och frimurarna och allt det här va. Det blir lite sådär, det blir lite tunt helt enkelt. Det moderna kriget är vad det är, och det ser vi klara bevis på överallt idag i vår omvärld, och inte minst då i Ukraina som är en riktig härlig pesthärd för svenskt vidkommande i sin blågula prakt va. Och ja, vad ska man säga? Klockrent liksom. Ja. Jaha. Och det här med institutionaliserad korruption då, och häromdagen då så konstaterar man då att man skulle då, ja, det var något helt otroligt konstigt, alltså man skulle frekvensbalansera då de här, de skulle vara med i systemet på så sätt att man så att säga skulle ta ut effekt ur de här vindkraftverken. Jaha, man skulle använda dem som elmotor istället. Man kan väl säga att en förutsättning för att hålla priset uppe är att relationen utbud efterfrågan är vad den är. Så kan man ju säga. Tänk att det kom så långt. Att det var så dumt. Trist historia det där. Trist historia. Men det är ytterst osannolikt att man gör så. Säger de som är insatta i det där. Så skulle man inte göra, för då hade ju någon sagt något alltså. Det vore ju för jävligt om det var på det viset. Det vore ju det. Det vore ju så förjävligt. Ja, lite kiss my ass över den då. Och det står till och med så här i Svenska Dagbladet idag att vindkraften är på väg att bli en muthärva. Och ja, det innebär liksom att det verkar ju dumt det här, men man ser på hur kommunpolitiken funkar i sådana här, de kommunala fastighetsbolagen och så vidare. Och ända bak på 90-talet vet vi ju att det här när Formator gjorde den här renoveringen av Brandbergen i Haninge, så sköt det ju lite över budget då. Alltså, på den tiden var det ganska rejäla belopp, alltså, nu är det ganska små belopp i sammanhanget. Det var väl sköt över dem ungefär 4,2 miljarder då, men det är ju annars en primärkommun i Sverige då, eller i Stockholm. Så det är, ja, men man fick i alla fall göra så då att man instiftade något som heter kommunakuten och bestämde då att kommuner och kommunobligationer inte kunde gå i konkurs i den meningen. Påminner lite grann om den här med statsobligationer faktiskt. Och sen blev då de övriga kommunerna solidariska ansvariga för betalningsåtaganden på de här, för att inte de här kommunobligationerna skulle rasa då. Ja, det är gaffa, tejp, ståltråd och Karlssons klister. Rakt igenom, och allt beror på en och samma fundamentala problemformulering. Det vill säga att det allmänna betalningsmedlet består av
enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Och nu är det här valutafinansiella systemet globalt skuldmättat. Det går inte längre. Nej. Helt enkelt. Jaha, och kommunerna vill alltså roffa åt sig då i vanlig ordning. Och det är lite grann som den här storyn med Grönland och den där oljan. Mm. Och det där var en magnifik uppvisning måste man ju säga. Men då. Och det är klart att Netflix-aktierna, de går ju så där nu alltså. Och det kan man ju någonstans också förstå då, att vad kan det bero på egentligen? Vad hände bara över natten sådär? Ja, vad hände? Ja. Mm. Och Donald Trump som ville köpa den ön. Och de här Atlantkablarna, hur går de egentligen? Ja. Hur ligger den där geografiskt i förhållande till sjövägen till Kina egentligen? Den här ön, Grönland då. Mm. Det är rätt rejäl grej det här alltså. Ja, Thulebas och allting. Mm. Barnhem också. Ja. Samma grejer liksom på något vis. Som tycks gå igen i stort. Till och med på global skala också. Det är lite speciellt. Och ja, ni vet ju själva ungefär hur det här ligger till alltså. Mm, så det där kanske vi inte behöver orera. Men det finns i alla fall, det finns ju på bloggen nu så det. Ja, och för att göra det här lite mera optiskt tilltalande då, så tar socialdemokratin in Margot Wallström i partiets NATO-dialog. Och det är ju fantastiskt, Margot. Vi förlåter er aldrig, Wallström. Ja, hon ja. Mm. Ja, det är lite speciellt i de här tiderna. Det måste man ju säga. Och förre utrikesminister Margot Wallström, nuvarande utrikesminister Ann Lind och försvarsminister Peter Hultqvist är några av dem som får ledande roller i Socialdemokraternas interna process nu om NATO. Och samtidigt diskuteras frågan på ett långt möte i riksdagen under dagen. Det här är viktiga grejer nu alltså. Ja. Vad handlar det här om egentligen alltså? Mm. Jag tror vi har nämnt det faktiskt. Det handlar lite grann om samma sak som EU. Samma sak som staten, om man nu ska kalla det för det, men den företeelsen Israel i sin nuvarande tappning. Det där stället eller den ytan eller vad man ska kalla det för, som är konstituerad på en religion. Det är en teokrati. Alltså, det är oerhört märkligt. Och sen kommer man och greja om det ena eller andra. Eller man ser det i Ukrainas fall, så hävdar man det här då. Tänk om någon skulle komma på att fråga sig, men då kan man väl inte ha en religion till grund för konstitutionen, den konstitutionella grunden. Och sen säger då den här för detta främste representanten för den israeliska politiken, Benjamin Netanyahu, så säger han så här: nej, det är ingen demokrati. Det har aldrig varit en demokrati. Israel har alltid i den djupa staten bestämt allt. Mm. Kanske det är därför det har varit så rörigt. För om man tittar bak där, om man tittar i början på förra århundradet där, då levde ju de här olika religionerna faktiskt under fredliga former. Och man var tvungen att ställa an den här polariseringen, alltså härska genom söndring, genom Sykes-Picot-doktrinen. Man var tvungen att se till att det ändrades i lite styrelseskick i Ryssland. Det hade man i och för sig försökt med tidigare, men då drog man igenom det ordentligt i alla fall. Mm. Ja, det där är speciellt, det får man säga. Mm. Det finns massor av klipp kvar att göra, sådana här små svarta med text på och så. Ja, men S tar in Wallström i partiets NATO-dialog här. Ja. Nu ska det vara tydligt här. Nu går det inte att säga att det är nya kvastar som sopar. Och det är inte, de gamla kvastarna är med fortfarande. Och Göran Persson tycker till. Mm. Han träffar Göran Greider. Mm. Ja, det tror fan inte att Göran vill gå med i NATO. Det vore ju för jävla sekt alltså. Bara lek med tanken alltså. Hypoteserna. När
vi går med i NATO. Har en väldig massa NATO-folk här på grund av att Ryssland höjer tonläget när vi går med i NATO. Ja, vi får hit, tack och lov, en massa personal och material från NATO. Mm. Då händer det. Mm. Joe Biden befinns, håller på med oegentligheter i icke-blygsam skala. Mm. Ja, det kanske kommer sammanfalla rent av med mellanårsvalet i november. Mm. Och då är det den NATO här. Mm. Och Joe Biden slutar vara resident. Han försöker istället bli resistent mot alla anklagelser. Och det kommer gå så där. Alldeles jävla säkert. Ja. Ja, ja. Mm. Och sen, hur kan det gå i det där valet egentligen? Ja, det skulle ju kunna bli så hypotetiskt att republikanerna tar hem senat och kongress som en röd tsunami. Ah, och samtidigt så kommer dörren på, eller rättare sagt, det kommer han på i god tid, att han måste ju börja rätta till de här frågetecken och göra utropstecken av dem istället. Mm. Kan det vara så de har tänkt? Och det här är ju kopplat till Ukraina i någon inte alls obetydlig omfattning. Tvärtom. Ja, vi lär bli varse hur det blir med den saken. Ja, det är trevligt att få se gamla fina Margot igen. En moraliskt hedervärd människa helt enkelt. Hon har ju tjänat en shekel eller två där på sin politiska gärning. Det är bra. Jaha, en flod av vapen väller nu in i Ukraina med en stridsvagnar, artilleri och stridsflygplan som ukrainarna behöver för att slå tillbaka offensiven när de bara saknas i stor del. Ett skäl är rädslan för en utvidgning av konflikten. Och det kan man väl säga är det lilla problemet. Och man nu ska använda sådana här vapensystem till exempel. Man kan börja från början, alltså man ska kunna använda dem till att börja dagen med. Då måste man ha någon form av personal då i det här. Och man kan väl säga så här, det är ungefär 8 års tid då att få fram en då menigsoldat, hans resa till att bli kompanibefäl eller kompanichef då i det här. Räknar man med förr i alla fall, men nu är det ju mycket snabbare, men klart, ja, whatever liksom. Men det är inte gjort i en handvändning då, vi säger så då. Och de här vapensystemen är ju då liksom inte, ja, de är mer komplicerade än bara liksom man tror. Sådär. Och då tar det ännu längre tid helt enkelt. Det är bara ISIS som är snabbare helt enkelt i de här sammanhangen, vilket i sig då var fullkomligt löjeväckande och alla skrattade åt då, av de som förstod någonting i alla fall. Jaha, och transportvägarna för vapenleveranserna är numera väl upparbetade. 8-10 amerikanska flygplan fullastade med allt från pansarskott till luftvärnsmissiler och ammunition landar varje dag i Polen och Rumänien, som har blivit knutpunkter, alltså nåder, eller brohuven brukar man säga i militära sammanhang, för det militära stödet då. Därifrån går det på lastbil till västra Ukraina och sedan vidare till fronten då. Och man har ju koll på de här vapnen då ungefär till då, 3-4%. Och den andra har man ingen koll på helt enkelt. Det liksom bara försvinner på något vis. Och var man lite elakt sinnad så skulle man ju säga, det ser för fan ut som ett uppsamlingshit alltså. För att, och undra vad det är för ställen som är givare till det här. Man skulle kunna säga att om man har massa uppsamlingshit på sånt här. Och det är ju företrädesvis sån militär paraphernalia som så att säga kan begagnas i samband med destabilisering av samhällen inifrån. Det tycks vara sånt man gör av sig med alltså. Eller gör sig av med. Det är ju märkligt. Att man kommer på den idén liksom. Mm.
Men man kan ju vända på det och säga så, ja men det är klart att det ett skäl är rädslan för utvidgningen av kriget, det måste man ju säga så, men ett skäl är ju definitivt att man inte kan hantera de systemen eftersom de är så mycket mer komplexa och ja, det, vilket då vi kommer tillbaka till också. Jaha, och ja, på samma väg då tar en stor del av vapen som skickas från bland annat Tjeckien, Slovakien, Storbritannien, Frankrike, Tyskland och många andra, sammanlagt över 30 länder som på olika sätt försöker hjälpa Ukraina och försvara sig. Ja, de skickar på samma sätt och kommer inte heller fram i någon stor omfattning. Så den praktiska nyttan med det där, vad är det egentligen då? Det verkar ju vara någonting som i alla fall inte ligger i Ukraina. Det verkar ju snarare ligga i de länder som skickar iväg de här vapnena. För de ligger ju inte i något förråd i regeringskansliet eller så. De är ju någonstans i anslutning till reguljära förband. Det är ju liksom så. Och det är ju lite märkligt. Varför gör man sig av med dem där så där? Det verkar ju... Ja, har du inte tänkt på att vi... Då tappar man ju den... Så att säga, möjliga effekten. Ja, jag vet inte. Kan någon ha tänkt så? Att det kanske går ut på att man inte ska ha så många sådana där vapen framgent av en eller annan anledning. Ja, då är det ju klart att det är viktigt att USA skyfflar in en bra bit. Alltså. Speciellt om de har tänkt så där att ja, de som motverkar den djupa staten har tänkt då att... Ja, nu spelar vi upp det här på följande vis, det som vi beskrev nyss. Alltså. Mm. Ja, då är det ju bra att inte då de här länderna då, som till exempel då Tjeckien, Slovakien, Storbritannien, Frankrike, Tyskland och många andra som Estland och Sverige. De här, då är det ju bra att inte så att säga, det finns tillgång till så mycket sådana vapen där. Ur ett destabiliseringsperspektiv alltså. Det skulle man kunna tänka sig. Faktiskt. Jaha, exakt vilka vapen och hur många det rör sig om är delvis oklart. Det beror dels på att detaljerade uppgifter om vapen är känsliga mitt uppe i ett brinnande krig. Dels på att det haglar politiska utfästelser som ännu inte hunnit förverkligas. Eller att det handlar om pengar som ställs till förfogande för kommande vapeninköp då. Och det är klart att en viss politisk kosmetika är det här, det får man ju acceptera då. När det kanske är helt andra grunder till de här besluten som är tagna alltså. Än vad som förespeglas här. Och det är ju lite av det här grundläggande. Ska man förstå det här som medierna nu ger som signaler. För nu ger de det öppet alltså. Om man bara förstår att läsa. Legere et non intelligere. Negligere est. Att läsa och inte förstå, inte att läsa. Så. Det är lite bra nu här. Man måste förstå den kontextuella delen i det här. Och det går inte att skriva det rakt på. För folk är inte mogna. Man måste liksom... låta bli att bli helt rabiat känslostyrd här. Man måste hålla kylan. Man måste vara artig, kall och hålla korten nära kroppen. Man måste, annars går inte det här. Jaha, i många fall är besluten också politiskt omstridda. När Polen i mars ville skicka MiG-29 ja, till som stridsflygplanet till USA som i sin tur skulle sända dem vidare till Ukraina stoppades planen av president Joe Biden. Faran för att USA och NATO skulle dras in i kriget ansågs för stor. Man kan väl säga att Polen skickar de där gamla planerna och ville ha nya planer av USA istället. Det kan också vara en anledning. Och det kanske inte amerikanska folket skulle ha gått på i någon stor utsträckning. Och Polen fick backa då och ska enligt uppgift i lokala medier istället ha skickat för detta sovjetiska stridsvagnar T-72 och T-55 då. T-72 är från 1972 och 55 är från 55 då. Och i dagens så att säga, reguljära stridsklimat så vet inte jag om de här från 55 är uppgraderade på så vis att de är sådär hyperaktuella för att ja... dra någonting till en stor framgång. Man skulle kunna misstänka att det kan bli svårt. Alltså, även om vi i och för sig bärare och plattformar är bara bärare och plattformar. Men just en stridsvagn är en sån pryl som kan kanske tänkas
hamnar lite på efterkälken i så att säga, det moderna reguljära kriget alltså. Den här kinetiska delen som är på 5% ungefär. Det kan bli lite torrt med framgångarna tror jag faktiskt. Det kan gå smått helt enkelt. Ja, och men den här gången ligger regeringen i Warszawa lågt då och vill varken dementera eller bekräfta det ena eller det andra då. Och varför behövs just nu tunga vapen då, enligt då för att hålla den här offentliga stål då? Den ryska offensiven mot Donbass i full fart har förutsättningarna för det ukrainska försvaret förändrats. Alltså Ryssland attackerar nu nära det egna territoriet och har korta underhållslinjer och en terräng som gynnar angriparen alltså. Och i denna fas av kriget har Ryssland också ändrat strategi och satsat på att smula sönder hela städer och sprida skräck i civilbefolkningen. Precis som tidigare i Tjetjenien och Syrien. Det där får man ju läsa för vad det är naturligtvis. Tungt artilleri skjuter dygnet runt och förstör systematiskt allt som behövs för att överleva. Ja, man kan ju säga så här att om man vet att det, nu finns det inga reguljära enheter kvar i det här knappt längre, utan det är de här jävla miliserna som gömmer sig eller civilbefolkningen hela tiden och gör civilbefolkningen till legitima mål alltså, och därmed begår de själva ett krigsbrott alltså. Och det där är ju inte så där våldsamt lyckat alltså. Istället för pansarskott, drönare och luftvärn som bidragit till de ukrainska framgångarna i kriget hittills, så behöver Ukraina nu tyngre vapen som haubitsar, stridsvagnar och stridsflygplan eller attackhelikoptrar. President Vladimir Zelensky har därför lämnat över en ny önskelista till USA och andra stödnationer. Ingen kommer att stoppa Ryssland utom Ukraina med tunga vapen, sa han då i början av veckan. Och vem är det som levererar var då? Sen kriget bröt ut den 24 februari har USAs allierade försett Ukraina med bland annat 25 000 luftvärnsmissiler, 60 000 pansarskott, bland annat de amerikanska missilerna Javelin och Stinger, enligt uppgifter från senaten i Washington. USA har enligt generalförsvarschef Mark Milley, dessutom generalstabschef nog. Dessutom skickat ammunition motsvarande 50 miljoner skott, ja, 7000 handeldvapen och allt från krypterad kommunikationsutrustning till trupptransportfordon. Och man kan på något vis misstänka då att å andra sidan, när man väl har gjort en sån sak, till exempel då, och värst av allt naturligtvis, krypterad kommunikationsutrustning till trupptransport för, ja men då blir det ju synnerligen olyckligt om USA får för sig att intervenera med boots on the ground, att ha lämnat iväg alltså krypterad kommunikationsutrustning. Men det verkar väl inte så bra. Det skulle ju möjligen kunna användas. Ja, i något sammanhang. Kanske det, kanske. Det får en viss avhållsamhetseffekt skulle man väl kunna påstå. Ja, det amerikanska stödet koordineras från Eurocom. USAs militärkommando i Europa belägger Stuttgart. Där var för övrigt IG Farbens huvudkontor, kan man ju dra sig lite fräckt till minnes i det sammanhanget. Ja, allting går igen i tidens grums och mögel alltså. Vapnen kommer till stor del från amerikanska depåer i Tyskland. Och då har vi den där jävla hjärtstenen alltså, eller ja, Rammstein där alltså. Ja. Andra vapenleveranser samordnas av Storbritannien, ledd av International Donor Conference med 35 medlemsländer. Och nu kan man väl säga så här att ungefär som Bodil Hansson i Sundsvall, så kan man väl säga att den militära bildningsnivån i gemen i de här allmänna politiska sammanhangen är kanske inte över, eller så att säga, öronbedövande stor då, då. Det är inte bländande helt enkelt. Man kan misstänka det i alla fall. Och därför går det här spelet fortfarande hem utan att allt för jävla många behöver vara inblandade, utan rätt många tror faktiskt på de här tramsiga sagorna också. Det är ju liksom det som gäller då. Jaha. Och ja, i torsdag sa Joe Biden då att USA planerar ett nytt hjälpprogram värt 800 miljoner dollar, alltså 18 miljarder spänn då. I paketet ingår inte de efterfrågade stridsflygplanen, däremot rysktillverkade
då Mi-17-helikoptrar enligt nyhetsbyrån Reuters. USA skickar också haubitsar med precisionsstyrd ammunition som kan slå ut gömda mål på långt avstånd, rapporterar forsknings- och nyhetssajten Vox i början på veckan. Och, men det är ju liksom förargligt det här om man redan har skickat sånt där. Och det är klart att då är ju så att säga telekrigsmiljön blir ju förmodligen något lite lidande av att motståndet har tillgång till kommunikationen i realtid, kan man säga. Det blir ju lite grann det överraskningsmomentet, det blir liksom inte riktigt infört då. Ja, nej. Det där blir lite tokigt alltså. Ja, det där är lite synd. Eller kanske ändå inte, va? USAs nya stödpaket till Ukraina innehåller bland annat vapen som skickas inför striderna som väntas i den så kallade Donbass-regionen. Där är bland en nyutvecklad spökdrönare. Ja, precis. Ghost Rider, vill jag säga. Men paketet innehåller även bland annat 72 haubitsar och 144 000 granater. De ytterligare artilleripjäserna innebär att Ukraina kan utrusta ytterligare 5 artilleribataljoner enligt Pentagon. Men då är det ju det här, vet du, med eldledningsfunktionerna. Så det är inte bara en, så att säga, för att förklara det här så alla yogamammorna förstår. Alltså, det är inte bara en kanon som står långt bak då, liksom, som har någon mil fram till det här som ska skjutas på. Och det är inte bara det, liksom, utan det måste finnas någonting som leder in den här elden, som pekar och som ger koordinatangivelser i terrängen och så vidare. Och det kan man förvisso sköta med satellit och sånt där nu för tiden, men det kommer ändå någonstans behöva, och så måste det ändå etableras markkontroll i det här. Och det här är ju samtidigt på så vis att när man ägnar sig åt sånt verksamhet alltså och skjuter då med haubitsarna här då på någon milshåll då. Och det går liksom, ja, en lång ganska flack bana, granatkastarna går högre, den övergradsbana då. Och då är det ju så här, bantiden är ju ganska lång, alltså det är som, vi snackar ju nästan minuter här alltså, så typ. Och då är det ju så att då finns det ju något i andra ändan som hör det här då, registrerar det här då. Då är ju för sig, det är ju så dags då, alltså, men det här med hörandet, det är inte aktuellt riktigt. Det går ljudets hastighet för sörliga här. Så, men den här, så fort den här projektilen är uppe i luften då, så då syns den alltså. Och då reagerar massa apparater som är väldigt, väldigt mycket snabbare än vad människan är. Och man kan säga så, när de slår ner i målterrängen, då är det inte så lång tid kvar till den vändande posten landar där de kom ifrån, på det viset. Att ryssarna kan hålla på så här, det är ju en sak, men att man etablerar de här haubitsarna då och sen ser till med de stödfunktioner som krävs för att skydda den verksamheten, då blir det liksom, det blir lite svårt kanske då, och då kommer vi dit igen som vi börjar med i den här diskussionen. Men måste inte de här människorna ha lite utbildning för att hantera de mer kvalificerade systemen? Man skulle kunna säga så, om inte de där mer kvalificerade systemen för att skydda den indirekta elden är med då i det här, då kan man säga att då verkar det rätt dumt att vara i närheten av en sån där. Det blir ju liksom en engångsföreteelse, så får man ta bilen och åka därifrån så in i helvete fort när man har skjutit. Och då har ju den nackdelen då att man kan ju liksom inte skjuta några stora ammunitionsinsatser alltså. Man kan inte liksom skjuta någon jävla nedkämpning eller sådär då, så att man bara kan hälla ut asfalten sen. Det kan man glömma. Då måste malas på alltså. Du måste ha tid då. Och då kan man inte få en massa granater i huvudet. Då har man ingen tid kvar. Helt enkelt. Det blir dumt. Så in i helvete. Ja, i spetsen för vapenstödet står också för detta sovjetiska lydstater som Tjeckien och Slovakien. Tjeckien ska enligt lokala medier ha skickat stridsvagnar T-72 då. Det var ju fruktansvärt apparat under andra, eller vad ska jag säga, kalla kriget. Och ja, som sagt, det var ingen hejd på hur farlig den där var. Officiellt finns det ingen bekräftelse på de här T-72-erna. Där finns det uppgraderingar som faktiskt gör att den är kanske möjligen användbar, men i alla fall då. Ja, däremot har försvarsdepartementet i Prag meddelat att den tjeckiska försvarsbjässen CSG fått i uppdrag att reparera de skadade ukrainska stridsvagnarna och pansarfordon som senast skickas tillbaka till fronten. Alltså. Ja. Lokal överlägsenhet i tid och rum alltså, nej, men nej,
Det är ju lite sådär alltså. Helt enkelt. Jaha, officiellt finns det ingen bekräftelse, men ja, som sagt, det är ju, det finns ingen alltså. Nej. Så, vad är det för någonting då? Ja, liksom lite opinionsbildning kanske. Ja, Sverige har försett Ukraina med bland annat pansarskott och utrustning för minröjning. Ja, det är ju klart att det är ju naturligtvis ryssarna som minerar här, det tror jag fan det. Ja. Men om man ska få in minutrustning, den har man inte så mycket användning för annars, om man inte har den så att säga i de egna täterna redan. Men att miliserna skulle försåtminera allt som går att försåtminera, mer trovärdigt om man säger. Så. Ja. Det är ju som sagt. Jaha. Varför kritiseras Tyskland egentligen i det här? EUs ekonomiskt mäktigaste land och Tyskland blockerar inte bara ett stopp för ryska olje- och gasleveranser som sägs ha finansierat den ryska krigsmaskinen då, utan håller också en låg profil när det gäller vapenleveranser. Bland annat har Tyskland vägrat att skicka pansarskyttefordonet Marder som står högt upp på Ukrainas önskelista. Motiveringen är att det krävs lång utbildning på det, men inte på de andra. De här haubitsarna och alla, det behövs ingen utbildning alls på helt enkelt. Nej, för att behärska de här komplicerade vapensystemen då. Men kritiker säger bara att det är bara ett svepskäl. Ja. Ja, men då så. Tyskland vill ju att länder i Öst- och Centraleuropa skickar vapensystem från före detta Sovjetunionen till Ukraina då. Att Tyskland i gengäld förser dem med moderna vapen, bland annat missilsystemet Patriot där. Och det kan man väl säga sådär, det där med Patriot, kanske är dags att visa upp då. Den överlägsna prestanda som det där systemet har då. Enligt gällande politiska militärers doktriner i Sverige. Det är ett fantastiskt system som vi just har köpt. Det är supermodernt. Det var uppfanns ungefär samtidigt när Sten och Knota lekte i Amerika då. Med irokeserna eller vad fan de hette. Och ja, i familjen Hedenhös alltså. Det var på den tiden, då var det jättemodernt det där. Ja. Totalt rör det sig om omräknat mer än 10 miljarder kronor som regeringen i Berlin är beredd att satsa, meddelade i torsdags försvarsminister Christine Lambrecht. Kan vapnen från väst vända kriget? Ja, Ben Hodges, för detta befälhavande general för USAs trupper i Europa, tror att Ukraina inte bara kan slå tillbaka den ryska offensiven i Donbass utan också vinna kriget och tillbaka den av Ryssland ockuperade Krimhalvön. Och ja, det får man nog nästan se som väl tilltaget, till och med så väl tilltaget att det är knappast någonting annat än med uppsåt som man säger sådär. Och vad är det han vill åstadkomma då? Ja, han vill öka den allmänna förståelsen, det allmänna medvetandet. Ja. Jag skulle vilja påstå att han vet vad han gör, helt enkelt. Jaha. Men, ja. Det förutsätter ju då att väst levererar vad Ukraina behöver. För 7 veckor sedan diskuterade vi om det skulle skicka luftvärnsmissiler, säger den här. Ja, för detta generalstabschefen då, eller USAs trupper i Europa är det ju egentligen då. Ja, och ja, då diskuterade om vi skulle skicka luftvärnsmissiler. Hur löjligt var det där egentligen? Vi har låtit oss skrämmas av överdriven rädsla, skrev han nyss på Twitter. Låt oss istället tänka att Ukraina kan vinna kriget, menar han då. Ja, det kan man ju. Ja, men det kan vi ju tänka att de kan. Och hur reagerar Ryssland då? Bara timmar efter att president Joe Biden presenterade sin nya stödpaket till Ukraina avfyrade Ryssland en interkontinental ballistisk missil kapabel att föra med sig 10 kärnvapenladdade stridsspetsar. Alltså, enligt Vladimir Putin var det en varning till alla som försöker hota Ryssland. Ja. I förra veckan varnade Vladimir Putin att länderna i väst som skickar vapen till Ukraina kommer att möta allvarliga konsekvenser. Kan det vara så att de här länderna som faktiskt hotar Ryssland här, att de har den djupa staten inom sig själva alltså?
Skulle det kunna vara så? Det kan det nog vara, ja. Mm. Finns det något telekombolag i de här länderna överhuvudtaget? Eller ens kanske vi ska säga om det också. Jag vet inte. Kan det vara så? Det är ju lite märkligt. Är det samma telekombolag allihopa har då? Jag vet inte. Informationshanteringen i moderna kriget har en roll alltså. Nu ska vi se då. Tjeckien, Slovakien, Storbritannien, Frankrike, Tyskland och så vidare. Estland, Lettland, Litauen. Mm. Ja, men de har nog faktiskt telefoner där. Mm. Ja, det är väl lite speciellt alltså. Mm. Och i USA har de också det. Det säger i alla fall han förre då, utrikesministern då, Mike Pompeo. Han har ju förklarat det där alltså. Ja, det är lite tråkigt. Jaha. Och ja, i här hemma så har vi då alltså en otroligt stor korruption som nu börjar att gestalta sig i all sin vedervärdiga uppenbarelse alltså. Mm. Så kommer historien i verkligheten i kapp Loomis, och då finns det något som heter Panaxia också som sponsrade AIK förut. Mm. Det där var ju riktigt speciellt alltså. Ja. Det lustiga är samma gänget där som håller på här. Mm. Undrar om det finns några kopplingar där till den här broderskapsrörelsen, vet ni, med ja, Anna Ardin, Claes Borgström och det där gänget alltså. Och undrar om de finns kopplade till den här Heidelberg Cement till exempel. Ni vet det där cementföretaget alltså. Finns det kopplingar där till den delen också? Ja. Och där finns kopplingar till massa konstiga olika varianter i rättssystemet i det här också. Gör inte det? Jag för mig det i alla fall, men jag är inte säker alltså. Mm. Kan det vara så ändå kanske? Mm. Ja, hur som helst, Finansinspektionen granskar företag som erbjuder betaltjänster, och myndigheten anser att de löper stor risk utsatta för penningtvätt och finansiering av terrorism alltså. Och jag vet inte den här sponsringen av AIK, om det var så där mycket terrorism inte är, men det, ja, det får man ju se. Men å andra sidan tvättar idrottsföreningen rätt så rejält mycket pengar så där, och det kommer vi tillbaka till också alltså. Jaha. Och i ett pressmeddelande på fredagen skriver Finansinspektionen att turen nu har kommit till betalbolaget Klarna och den börsnoterade kontanthanteraren Loomis. Och just i det senare fallet kan jag säga så här att jag tror att den så att säga, processen har varit igång under väldigt lång tid alltså. Alltså i 10 år åtminstone skulle jag vilja påstå, och att det har liksom mörkats på något vis, hållits igen i de här sammanhangen. Det har bromsats en hel del, det har inte behövt så att säga mer sen, utan man har bara låtit det här spelas ut sig för att visa vad det här är för någonting. Skapa optiken, kratta manegen, få opinionen med sig. Så man kan göra det som måste göras när människor förstår vad det är för någonting som de har blivit utsatta för. Faktiskt alltså. Ja. Myndigheterna kommer att undersöka företagen följer penningtvättsregelverkets krav när det gäller den allmänna riskbedömningen av kunder och åtgärder för kundkännedom. Och det är bra att de meddelar det på förhand alltså då. Så det går att städa ordentligt bland uppgifterna. Eller också har de ju redan tagit de här grejerna och så meddelar de det nu, så att säga. Mm. Men jag vet inte vilka det kan vara. Jag är inte riktigt säker i alla fall. Men man kan ju nästan tänka sig att om vi säger som så att ja, om det här handlar om amerikanska dollarvaluta transaktioner och sådär. Finns det ingen risk då att den är SEC är inblandad i det där? Ibland undrar jag förresten om den här driven med att Kingdom of Sweden av eller vad de nu heter och kallar dem för, och att SEC liksom, och att Sverige är ett bolag då på något vis här, så här. Och jag har på något vis också för mig att är inte det liksom lite grann förskjutning ifrån vad SEC faktiskt pysslar med, som om man har kontroll på det är faktiskt riktigt viktigt.
Sådär. Vem kan det vara som är bekänt av den typen av villfarelser? Det är ungefär samma part som är bekänt av sagorna om Rothschild och det här. Mm. Eller om judekonspirationer eller sådär. Eller. Mm. Som drar bort liksom fokus från det som egentligen är vad som ger möjligheten att skapa en korrekt problemformulering i botten. Det finns ju någon part som gynnas av det hela tiden. Och de verkar inte gå så bra för längre i alla fall. Det verkar liksom inte ha riktigt räckt ända fram i mål. Inte riktigt. Nej, kanske inte. Vi vet alltså att den här typen av företag är särskilt utsatta för penningtvätt. Därför är det viktigt att de har ordentliga rutiner och processer så att de undviker att utnyttjas av kriminella som vill tvätta pengar. Som den här Panaxia-killen då som räknar pengarna hemma i garaget och såna här prylar och väskor med kontanter och såna här grejer. Det var liksom inte skitseriöst kanske då sådär. Ni kan ju googla det där och det finns ju på nätet uppe. Vi inleder med de här två företagen, men fler företag kan komma att inkluderas i granskningen, säger Peter Bonderud, biträdande avdelningschef med ansvar för penningtvättillsynen i en kommentar. Och vi är som sagt, ja, vi kommer nog faktiskt att kunna konstatera helt säkert faktiskt att det här kommer rakt in i Securitasfären. Det är nog närmast att betrakta som hugget i sten i det här läget. Och de här fler företagen som kan komma att, ja, precis, det är alltid bra att förvarna. Det behövs inget överraskningsmoment där inte. Nej, det är tydligt det. Ja. Eller så är det ju kanske på ett annat vis än vad det står lite som är artikeln då, sådär. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Det här ukrainska trupper tränar på brittisk mark, säger Boris Johnson som vet hur man gör för att spela när man ska vinna. Och det kan man ju kanske tycka är lite sådär... Ja, det är ju speciellt gjort faktiskt. Ukrainarna i Storbritannien för att utbilda sig i hur man använder pansarfordon som tillhandahålls av London till Kiev mitt i konflikten med Ryssland, har Storbritanniens premiärminister Boris Johnson sagt alltså. Amerikanska artillerisystem, de verkar inte vara riktigt. Det verkar vara liksom mer av den tanken att när de ska inte skjuta en granat var alltså. Mm. Och sen bara smäller det. Denna haubitsen står. Det verkar vara lite mer åt det hållet då. För ett sånt artillerisystem, det är liksom inte mindre komplicerat än något jävla pansarskyttefordon från England liksom. Ja, och ja, jag kan säga att vi för närvarande tränar ukrainare i Polen i användningen av luftvärnsförsvar och faktiskt i Storbritannien. Användningen av pansarfordon avslöjade Johnson då i en resa till Indien på torsdagen. Han sa inte hur många ukrainska trupper som för närvarande befinner sig på Storbritannien eller exakt var i landet de befinner sig. Försvarskällor har berättat för The Guardian då att träning för att hantera den militära hårdvaran vanligtvis tar några veckor då. Och det var ju jävligt välvilligt uttryck skulle jag vilja påstå då. Och speciellt om man som då ukrainsk reguljär militär, om det ens är det, om det här inte ens är fråga om miliser då, alltså kanske det är med. Ja, då gäller det ju som sagt att en del språkliga barriärer är brutna redan då, så att säga. Och tidigare april gick Storbritannien med på att förse Ukraina med minst 120 pansarfordon då, alltså, inklusive 80 mastiff och Husky och Wolfhound skyddade mobilitetsfordon och 40 spanings-, ambulans- och bärgnings- och kommandopansarfordon alltså. Och ja visst, och det kan man ju säga så här att om man tar till exempel en sån här mastiff-terrängbil så väger ju den rätt så rejält, alltså man skulle uppskattningsvis säga att den väger kanske 25 ton eller sådär, alltså det är en rätt så stor och tjock pryl alltså sådär. Mm. Och hålla på och köra den där då i terräng och sådär då. Då kräver det ju vissa färdigheter och annars blir den stående i terrängen ganska snart helt enkelt. Och det kan ju vara lite olyckligt. Så alltså. Mm. Kanske. Det är ju som en tung pryl att köra runt med. Sådär. Ja.
Och ja, att träna ukrainska militärer i Storbritannien var inte ett eskalerande drag, insisterade Johnsons talesman. Vi arbetar helt enkelt tillsammans med våra allierade för att ge Ukraina de bästa verktygen för att försvara sig själva, sa han. Kiev-trupperna är inte bekanta med västerländsk hårdvara, så det är bara förnuftigt att de får en utbildning som krävs för att kunna utnyttja den på bästa sätt, till att talesmannen. Med konflikten på väg in i sin tredje månad ökar NATO-länderna sina leveranser till Ukraina och erbjuder det mer avancerade västerländska beväpningen då, alltså. Jaha. Och som sagt, 800 miljoner till då, och 72 haubitsar, 144 000 artillerigranater då. Inte skott, som det står i Svenska Dagbladet. De är för jävla trista. Alltså, det kan man ju nästan undra då hur... Ja... Varför använder man då ett språkbruk i de här sammanhangen som gör det så uppenbart att man inte har någon militär bildning överhuvudtaget i de här sammanhangen? Hur kommer det sig ens? Ja, men om man nu vill ingjuta förtroende i befolkningen sådär, då måste man använda sig av rätt terminologi åtminstone. De som sitter och läser det här, som har lite bildning, de säger ju, det var ju för jävla idiot liksom. Vet ju inte vad han snackar om ens. Det är ju det här alltså. Så vad är syftet med den här artikeln egentligen? Jag menar, de är ju på fel på bollen hela tiden. I princip i vartenda avseende. Det är ju lite speciellt alltså. Jaha, USA anklagar i alla fall Ryssland för att ha utfärdat en massa tomma hot då. Och Ryssland påstår ju naturligtvis att vapenleveranser till Ukraina bara destabiliserar situationen och hämmar utsikterna till fred. Man insisterar då på att västerländska konvojer kommer vara ett legitimt mål. Det är naturligtvis att det är så för ryska militärer när de passerar in på ukrainskt territorium. Och det är ju självklart att det är så ur ett rent folkrättsligt perspektiv i det här. Det är ju så. De här miliserna har ingenting där att göra. Och det tror väl fan att de här miliserna innehåller rätt så mycket tjetjener. De här som brukar slå på miliserna på nätterna. Mm. Det är ju helt givet att det är så. Det är ju tjänstefel av hela Tjetjenien om det inte är så. Det måste bara vara så. Och det är så. Helt säkert. Jaha. Och det här är ju en rätt så stor fråga. Det är många som tycker det här är jättekonstigt alltså. Och en annan detalj, det är ju att man har rätt dåligt artilleri nu i Ukraina då. För den här, man har haft en lagerhållningsanläggning där. Som är jättegammal alltså. Och den har ryssarna tagit, häpnadsväckande nog. Tänk att de tänker på sådana saker. Men så glömmer de tydligen då, i alla fall i de här, eller ur de här resonemangens perspektiv, en hel rad med andra grejer de borde ha tänkt på. Det är jättemärkligt att de är så ojämna liksom i det här. Det är ju konstigt, faktiskt. Ja, lite märkligt nästan. Jaha, och det är väl bara för väst att lätta på lädret då när Ukrainas president berättar att igår då att Världsbanken och IMF, att det här har kostat massor med pengar och vi behöver då ett antal miljarder i dollar per månad alltså, typ 7 alltså. Mm. 70 miljarder kronor i månaden behöver alltså Ukraina för att, och det här är ju, ja, det behöver man för att återuppbygga det här nu då. Och det är samma siffra som man drog för EU-kommissionen då häromdagen då, eller förra veckan. Och då var det bara till löner och pensioner då. Med ert stöd kommer vi snabbt kunna återuppbygga vår nation, vilket innebär nya affärsmöjligheter från olika länder, sa han till sin publik. Och det är väl bara att betala då och hålla käften. Det här är ju asviktigt. Det kan inte vara fråga om pengar. Eller som Magdalena en gång sa. Det är inte brist på pengar som ska stoppa den här pandemin. Nej, just det. Och det är liksom lite gullig. Ja, men det är lite... Hon är lite bra sådär alltså, faktiskt. På några sätt ändå. I sin trofasthet sådana grejer. Men sen blir det lite som det blir också.
Och så roligt när hon kör stridsbåt också. Och speciellt den sista orden där var klockrent. Faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga? Sveriges hjärta. Alltså, ja. Jag vet inte. Det här med Aftonbladet och det här med bullhorntuggorna. Alltså. De måste man ta i delar. Alltså. De måste tuggas ner ordentligt. Samtidigt måste de vändas om inifrån också. Mm. Ungefär som Jens Saki där. Hon är helt ute och cyklar nu och liksom anklagas hon för att hålla på med mer eller mindre oegentligheter i samband med sin roll som talesperson för Vita huset. Och i och med att hon ska börja jobba då för en av de här bullhornkanalerna då. Mm. Och samtidigt som underlivsporslinen gör sig allt mer omöjlig då. Kanske blir svårt att rekrytera en ny sån där efter henne. Mm. Och utan en sån, då klarar de sig inte så bra. Det tror jag inte. Ja, då blir det alldeles för mycket Hunter Bidens laptop helt enkelt. Det tror jag de ska akta sig för. Jaha. Och USA då, de bara liksom förkastar internationella krigsdomstolen i Haag alltså. Och ja. Ändå röstade då en enig amerikansk senat för att använda ICC då i Ukraina-konflikten för att ställa Ryssland inför rätta. Amerikanerna och Israel, de är inte ett dugg intresserade av den där. Och där, men Israel har ju djupa staten alltid styrt, och det får man nog säga att den verkställande handen har varit Washington under det förra århundradet för den djupa staten. Och de har ju så att säga, man får nästan vara lite svensk om man inte tror att den här ja, domstolen i Haag är någonting som måste reformeras rätt så kraftigt. Så man får vara lite svensk då. Annars förstår man att det där är någonting man måste egentligen schakta bort byggnaden och bygga nya för att undvika risken att smittan sitter i väggarna och sådär. Men i princip då. Även om USA kraftfullt har försökt undergräva internationella brottmålsdomstolen i Haag sedan den började fungera 2002, driver den amerikanska regeringen nu på för att ICC ska åtala ryska ledare för krigsförbrytelser i Ukraina. Och det här är ju, och speciellt de här soppan kring folkmord. Vad är ett folkmord för någonting? Och, ja, fluffigheten är ju fantastisk. Och det här måste ju också redas ut naturligtvis. Folk måste förstå. Folk måste inse att det här har varit teater big time alltså. Och det här är vad som är möjligt, alla de här historierna inom ramen för det här kriget med terrorism och så vidare. Mm. Saddam och hela grejen alltså. Mm. Ja, ja. Trots USA-ledda NATOs provokation av Ryssland under de senaste åren utgör den ryska invasionen av Ukraina en olaglig aggression. Icke desto mindre har ICC inte jurisdiktion att åtala ryska ledare för brottet aggression då i alla fall. Och där är man i Rysslands sammanhang, så har man satt rysk lag över internationell rätt. Just av det skälet. Det ska inte gå att dra på det viset. Och det vet man, att annars hade man gjort det. Mm. Och då kommer man aldrig åt det här. Romstadgan förbjuder aggression. 1946 kallar den internationella militärtribunalen i Nürnberg, det jävla Kalanka-rättegången som vi har pratat om miljoner gånger, förandet av aggressivt krig för i grunden en ond sak. Alltså, och tillade att initiera ett angreppskrig är inte bara ett internationellt brott, det är högsta internationella brottet också, som endast skiljer sig från andra krigsförbrytelser genom att det innebär den ackumulerade ondskan i helheten inom sig. Ondskan alltså. Den finns alltså klar till sin definition. Bara det liksom. Den ackumulerade ondskan. Ja. Ja, ja, men eller hur liksom. Om vissa handlingar bryter mot fördrag är de brott vare sig USA gör dem eller om Tyskland gör dem. Och vi är inte beredda att fastställa en regel för brott mot andra om vi inte skulle vara villiga att ha åberopat den här mot oss då. Nej, just det. Ja,
Det här är ju liksom, vad ska man säga, stört löjligt alltså. Och det är nödvändigt för att människor ska förstå. Människor måste få klart för sig hur det här fungerar, hur det har sett ut och så vidare. Och Bush-familjen har ju, ja, som sagt, sin del i det här. Och det kommer ju naturligtvis tillbaka här nu. Det annat som kommer tillbaka är Nancy Pelosi till exempel. Häromdagen så fick han evakuera då på Capitol Hill där då. Och ja, det var lite speciellt alltså. Och när man gör en sån evakuering då, det var ju ett militärt flygplan, en sån här uppvisningsteam med fallskärmshoppning som inte hade meddelat om någon anledning, eller kanske av en anledning inte hade meddelat, eller kanske ville ge signalen att man kan ju inte meddela obehöriga vad som sker inom ramen för militär verksamhet. Det brukar man inte göra, nej. Och i residenten bara resident, så jag vet inte. Kanske man kan ju vilja ha sagt det till exempel då, eller sådär. Och så kan man ju undra då varför Nancy håller på att gnöla om det här för. Hon gnölar ju inte minst om den här 6 januari där. Det gjorde hon ju inte 21, nej. Det gjorde hon inte. Och hon är tydligen ansvarig för det här ändå. Alltså. Men det verkar konstigt i alla fall. Och när man gör en sån här evakuering så är det ju naturligtvis rimligt att tro att man då så att säga utgår ifrån att det kan vara förberedelser genomförda på insidan i det här. Då måste man ju så att säga söka igenom byggnaden. Naturligtvis. Efter en evakuering. Vad är det här för någonting alltså? Kan hon ha applicerat massa grejer? Kan hon ha tänkt liksom i flera steg och ur flera perspektiv här, så kanske de här skulle samverka sen. Alltså, man måste ju så att säga säkerställa vad det är som har hänt egentligen. Man börjar ju, och det är ju svårare efterhand då, utan det måste man göra då ett visst grundarbete, då söker man igenom de här byggnaderna. Helt garanterat, det är liksom ett standardförfarande alldeles säkert. Även där då. Och då kan man ju undra då någonstans då i allt det här om, ja. Och människorna blir så här känslostyrda och liksom som de är i det här läget. Och det händer ju en hel del i USA med den här Durhams utredning och Julian Assange då, som kommer tillbaka till också. Ja, och det är nog ingen i djupa staten som tycker det är skitroligt att han ska utlämnas dit nu. Det är nästan ett jättestarkt tecken på att han lär inte få ett hårstrå krökt i USA alltså. Nej. Det lär han inte få, nej, utan han kommer i värsta fall tala öppet inför kongress och senat, och det kommer att vara tv-sänt. Ja. USA har liksom inte råd med någon halvland jävla skitcirkus. Alla Epstein och såna grejer. Det går liksom inte med fler döda på det viset. Nej, det går inte. Det kommer inte se dugg trovärdigt ut. Det kommer se dåligt ut. Ja, och nu fastställde man alltså då i så fall att om de här människorna till exempel där håller på att kommunicera med varandra och varit pressade och kanske inte har undvikit att kommunicera på de system där de inte ska kommunicera och så vidare. Och det kanske man har upptäckt att de har gjort tidigare också. Då skulle det kunna vara en del grejer säkra det här nu alltså. Till exempel. Plus alla de övriga anledningarna till varför det här inträffade. Som sagt, men det kommer vi tillbaka till också. Ja, och vilka ger då vapen till Ukraina då i det här? Jo, det är USA och det är Estland och det är i fallande ordning här nu. Och det är Storbritannien, Italien, Sverige, Tyskland, Kanada, Tjeckien då, och Polen och Slovakien. De verkar vara rätt Ericsson-anknytna de här på något vis. Alltså, så informationshanteringsdelen i de här länderna får anses vara hyfsat klar då. Så kan det vara. Ja, och de har alltså dessutom påföljder att vänta från ryskt håll i de här sammanhangen. Det kan man ju tänka sig också. Och Rysslands största kemifabrik börjar brinna naturligtvis, och det var bara några timmar efter en annan militär forskningsverksamhet eller en anläggning då började brinna. Det är ju inte så att den djupa staten är helt utrökt i Ryssland under inga omständigheter. De står inte på lista och talar om att de tillhör den djupa staten. Det är inte ens nära. Nej. Det finns kvar delar.
Och det här är det som det kommer att fortsätta. Det kommer att flamma upp som vi har sagt då hela tiden. Men det är liksom ingen koordination uppifrån så att säga. Det är liksom inte så att de sitter på Arsenalsgatan och planerar det här. Och det är inte så att ja, amerikanska CIA och de här ja, dolda strukturerna håller på. Nej. Det är slut med det helt enkelt. Så det blir liksom de här cellerna eller vad så kallar de för då. Som valar på att agera fritt då, eller försöker agera fritt. Ja, och det blir ju liksom lite mer, det blir ju meningslöst helt enkelt. Och det Ryssland gör i Ukraina visar att deras tröskel är väldigt låg för att använda militärmakt för att nå politiska mål, säger Rultqvist då. Det Sverige genom intern styrning gör och har gjort i Ukraina och över 180 länder i flera decennium. Vad sa han? Ja, rubriken i Aftonbladet är så här: Hultqvist om hoten från Ryssland, en hel katalog. Så börjar de med det, jag läste de två raderna. Och sen kommer det här. Det är Sverige genom intern styrning. Intern styrning, alltså i Sverige då, eller? Vad fan säger Karn? Nej, men i Sverige, det är Sverige genom intern styrning. Gör och har gjort i Ukraina. Okej. Okay. Och över 180 länder i flera decennier visar att det inte existerar någon tröskel alls överhuvudtaget ens. Ja. Jaha. Ja. Det är ju ja. Som sagt alltså visar att de alltid varit beredda att bryta mot alla typer av individrättsliga regler. Det verkliga grundläggande hotet. Ja, och det är det. Ja, slut. Ja. Sverige är den humanitära stormakten. Landet, ja, det är som det är det här. Det är ju jättekonstigt alltså. Faktiskt alltså, 180 länder och så. Ja. Sverige och Finland har fått alla varningar om konsekvenserna som ett eventuellt inträde i NATO skulle innebära. Så har den ryska utrikesdepartementet talats på som Maria Sakharova. Ja, igår då alltså. Ja. Det finns inget att bli förvånad över. De har informerats om allt, säger hon då. Ja, vilka konsekvenser Ryssland informerat om vill inte försvarsminister Peter Hultqvist eller utrikesminister Ann Linde kommentera då. Men idag säger Hultqvist att det rör sig om en hel katalog med åtgärder som Ryssland har hotat Sverige med om vi skulle gå med i försvarsalliansen. Jaha. Cyberhot, hybridhot, sabotage, underminerande av vår statsorganisation, alla typer av attacker som man kan tänka sig. Jag vet inte vad de avser att göra med, eller inte göra, men att Europa lever i en hotsituation och allting har förändrats i grunden, så är det. Säger Hultqvist. Alltså, utrikesminister Linde säger att de ryska hoten mot Sverige är en viktig del av analysen som görs kring det möjliga svenska NATO-medlemskapet. Ja, som sagt, hot är en sak som vi vet kommer ske och som är en viktig del av vår analys. Ryssland har med all önskvärd tydlighet klargjort att detta är ingenting som de önskar och de kommer att reagera på olika sätt, säger Linde. De har hotat Sverige och oss personligen genom att uttrycka detta. Vi tycker att det är oacceptabelt sätt att inte respektera att varje land själv bestämmer sin säkerhetspolitik. Det är Sverige, inte Ryssland. Men vi måste självklart ha med sånt i en analys alltså. Och försvarsminister Peter Hultqvist lägger till att vi redan nu lever i en situation där Ryssland hotar hela den västerländska säkerhetsordningen alltså. Ja, det är ju konstigt det där. Det är den där med 180 länder alltså. Och de här telefonerna. Det Ryssland gör i Ukraina visar sig att tröskel är väldigt låg för att använda militärmakt för att nå politiska mål alltså. Att de är beredda att bryta mot alla typer av folkrättsliga regler. Det är det grundläggande hotet, säger Hultqvist. Ja, det är något konstigt med det här, va? Är det inte det? Jag tycker det verkar lite märkligt. Ja. Och ändå kommer Tyskland att betala rekordsummor för gas- och oljeleveranser nu, beroende på de högre priserna.
Så Ryssland får lika mycket eller mer betalt för mindre leveranser. Det har blivit konsekvensen. Det verkar ju lyckat det här alltså. Det är en succé. En veritabel succé. Jaha. Ja. Ja, Tengils grepp om Katlahornet viker alltså. När Elon Musk säkrar då 46,5 miljarder dollar i finansiering för att köpa Twitter då. Och ja, han är då villig att göra ett vänligt köp av det här då. I den meningen. Och nu blir det oerhört svårt för Twitter och styrelsen här. De är ju som... Kommer han med pengarna i handen här nu också, då, ja, då blir det ju tokigt. Alltså, när det spricker med Twitter, då är ju, så att säga, spelar det ju ingen roll. Då är ju de andra nätjättarna vad de är liksom. De kan lika bra skänka dem till amerikanska staten eller motsvarande. Det går ju aldrig att spräcka det här igen då. Och dessutom så är ju då, ja... Truth Social då, det är ju som liksom som anpassat för att byggas ihop med Twitter då. Det blir väl förargligt. Så tokigt. Ja, ja, vi får se vad det kommer vidare till. Och min gamla favorit Nabolina då, som jag alltid varit skäligen misstänksam mot, kan ju möjligen visa sig nu ha varit lite fräck i ritten här alltså. Det får man nog säga ändå alltså. Och det ser man på att Anders Åslund, eller Åsnelund då, han ger sig på då Nabolina då. Och det är hennes fel att de här ryska ekonomin är en katastrof. Alltså Åsnelund, han är inte i någon vidare psykosocialt skick just nu. Det kan vi nog utgå ifrån alltså. Möjligen är ju hans de här kontorna då, så att säga, handhas de av andra numera för säkerhets skull. Då. Men ja, han sitter ju dåligt till, det vet han ju om naturligtvis. Så om ni inte har koll på vem det där är, så är det väl bara att ta då Anders Åslund och sätta det namnet i sökrutan på bloggen, så garanterar jag er att ni kommer förstå det efter att ha läst en liten stund. Det här är en riktig jävla djupa staten paladin, big time alltså, och kompis med Kolomojski och hela middevitten alltså, och naturligtvis en kompis till Bill Browder och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare i det här. Det är en riktig jävla råttjävel alltså. Jaha, och Durham säger att ja, CIA har hittat data som visar då att den här Trump-Russia-konspirationen var användar eller ja, skapad då så att säga. Och det här är ju lite intressant då, för det sätter ju ljuset på underrättelsetjänsterna och vad de här, vad vi ska med dem där till och det där som vi brukar köra då. Och Ryssland har faktiskt inkluderat en skock med politiker nu i sin sanktionslista då, till exempel Kamala Harris då. Och det innebär ju någonstans att då har de ju, de gör ju inte riktigt på samma sätt då, att det, ja, de gör ju en så att säga proportionell motåtgärd eller en symmetrisk motåtgärd då. Och, men det är ju liksom på det viset att om man gör det mot Kamala Harris då till exempel, och Mark Zuckerberg och ja, Pentagons talman och John Kirby och frun till utrikesministern då och så vidare. Ja, det är 29 stycken amerikanska medborgare som har blivit uppförda på den här listan nu. Och det är ju det. Hur fan blir det då med skattemyndigheten och de har tillgångar som har blivit frysta i Ryssland som de inte har redovisat? Och anledningen till att de har kunnat hålla på så, det är att man inte har haft styrning på skattemyndigheten tidigare. Det har man nu, alltså det har man haft sedan 2016. Men det är ju liksom ingen idé att spela ut det kortet så dags. Det är ju nu, det ska ju spelas ut nu sent här. Och sen har de så att säga fått traska på i ullstrumporna där och ljuga in sig ordentligt. Ja, det är lite sådär lacho. Jaha, och vad ska man säga? Kritiken fortsätter mot standarden på Shanghais karantäncenter och de är jätteledsna för det. De har inga, ja, de får sova på solstolar och inga duschar och
ja, dålig mat och såna här grejer. Och Kina använder ju de här ja, så att säga pandemilagarna för att hålla ordning på de här städerna som annars skulle användas för destabilisering av Kina. Mm. Det är ju liksom rätt så givet då att det skulle bli så. Och det kan man ju tycka är elakt kanske, men rätt så bra tycker jag ändå. Det blir inte så mycket lidande ändå. De kan gnälla över att de får sova på solstolar och sådär och få dråkig mat och sådana här prylar. Men det, ja, som sagt, det är som det är alltså. Ingen kan egentligen klaga, och minst av allt den djupa staten då i det här. Jaha, och The Economist då, ja, de påstår då att, eller det är egentligen är det dagens PS då, Federal Reserve har tappat kontrollen över inflationen, och hur är det ens möjligt att tappa kontrollen över inflationen i det här då? Ja, det beror ju på att systemet är som det är. De har ju aldrig haft någon kontroll på de där för grejerna överhuvudtaget. Det är därför man under så lång tid har lyckats vara, ja, planetens sämsta prognosmakare, eftersom allting handlar om förtroende. Åsa Nisse säger själv att han är en schaman och estradör alltså. Han är i förtroende, skapar businessen. Mm. Och det här måste exponeras. Och det görs helt öppet nu alltså. Och det är väl ingenting att snacka om. Jaha, stora delar av halvledarproduktionen har satts i bruk på grund av omfattande nedstängningar i Shanghai då, skriver Aftonbladet. Det är det vi pratar om. Logistiken och produktionen drabbas hårt. Utanför kusten råder total trafikstockning, skriver tidningen. I vanliga fall hade man kunnat nyttja tågtransporten via Ryssland upp till Europa, men ingen vågar skicka något via Ryssland nu eftersom risken att varorna konfiskeras är stor, säger Peter Olausen, vd på Rotacorn Electronics, som förser företag med lager av bland annat halvledare. Ja, det är ju till att ha en jävla otur, för det är inte alls planerat. Det är ju inte någonstans naturligtvis, och det är inte koordinerat mellan parterna som motverkar den djupa staten heller. Kullagerjätten SKF har beslutat att lämna Ryssland och upphöra med all verksamhet i landet till följd av invasionen i Ukraina. I samband med det gör SKF en nedskrivning på 500 miljoner kronor, i alla fall nu då. I andra kvartalet, enligt ett pressmeddelande, vi har dragit slutsatsen att det är omöjligt för oss att fortsätta i Ryssland eftersom grundförutsättningen och stabiliteten för vår verksamhet inte existerar längre. Och vad är det som har förändrats då? Ja, det är väl kanske anseendet för de människor som tillhör den djupa staten i det här. Det kan ju vara det. Det kan ju vara att SKF är ett sånt bolag alltså. Det har ju liksom varit lite på tapeten. Det rullar lite lutar, och det gör det även för SKF alltså. Volvo, jag rullar. Mm. Så är det. Sven Winkvist. Som det är. Ja. C'est la vie. Ja. Jaha. Totalt står försäljningen i Ryssland för cirka 2% av koncernens totala omsättning. Förra året. SKF ska nu avyttra verksamheten på ett kontrollerat sätt, heter det. Ja, det kan man ju uttrycka det som. Den ska avyttras av... Ja, vem är det som köper det där egentligen? Är det många köpare som står på tur, eller är det bara att lämna över nycklarna till ryska staten kanske? Jag vet inte. Behöver nog inte ens göra så mycket mer alltså. Ja, det är ju lite speciellt helt enkelt. Och vad ska vi säga om det här med... Vi behöver inte gå in på Frankrike den delen i alla fall. Och det kan bli dyrare toapapper i Sverige, tar man då upp då. Och då, då börjar det komma dit här att liksom... då är vi nere på väldigt folklig nivå i de här analyserna alltså. Har man inte börjat begripa vad det handlar om hittills då... Alltså... Mm. Men visst då. Det är ingen planerad opinionsbildningsinsats alls det där alltså. När man börjar skriva då liksom krigsrapporten först upp till. Och larmet. Kan bli dyrare toapapper. Mm. Det är lite skämsigt att vara svensk. Alltså, eller behöva erkänna att man liksom inte har gjort mer än vad man har gjort under hela livet. Man hade nog fan kunnat göra lite till ändå. Alltså, det ska man vara ärlig och säga. Alltså, något färre knäböjningar och lite mindre bänkpress kanske. Och sådär. Alltså, det hade... kunnat gå ändå alltså, sådär. Jag vet inte fan alltså, det blev lite snett i prioriteringarna någonstans här alltså. Jaha, och det här är ju liksom, ja,
när Fed har misslyckats och så här då, och som sagt, om man inte fortfarande har lyckats adressera det här med skuldmättnaden och den ackumulerade räntekostnaden som orsakar skuldmättnaden. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Det är ju lite så där alltså. Ja, kan man säga. Myndighet granskar Verisure efter Aftonbladets avslöjande alltså. Ja, jag vet inte om det är Aftonbladet. Det var ett Uppdrag granskning som gjorde det här egentligen, tror jag. Det var ju konstigt. Ja. Ja, det är 200 sekunder var det, ja, just det. Mm. Men vem fan är det? Är inte han Aschberg, vad heter han? Ja, de tog namnet Aschberg sen, med Asch i början alltså. Men det vill de inte heta, de bodde i Sverige. Ja, men det är när han lägger pannan i djupa väck, vet du. Kommer en så här, då ser han ut som ett arsle. Ja. Vi får väl se. De kanske har någonting att tas med historiskt, jag vet inte. Faktiskt. Jaha, Volvo tvingas återbetala hundratals stödmiljoner helt plötsligt i dagens juridik alltså. Och ja, det är klart det har blivit bara blivit nu det här. Och i egennyttans tecken så kommer ingen att offra sig för någon annan. Den som tror att det är på det viset är helt jävla dum i huvudet alltså. Det finns ingen lojalitet i de här sammanhangen. Den magiska judekonspirationen eller den fantastiska Rothschild-doktrinen eller de ja, galaktiska rymdödlorna eller vad det nu är för något obskyrt som ligger i grund för det här. Mm. Det finns ingen lojalitet där i alla fall. Egennytta är vad den är. Och den här verkar ledande hela tiden. Ah, det är den satanistiska kasarmaffian liksom. Jo, men eller hur? Så är det ju. Såklart. Mm. De sakliga grunderna, de kan vi skita i. Det är bara liksom att vi vet att det är de där prylarna istället. Så vi, och ja, och så vidare. Ja. Jaha, och ja, det här med att USA sprider det kalla kriget, det är ju vad de har gjort liksom. Ja. Det är liksom, USA bryr sig inte om Kinas hållning i Ukraina-frågan egentligen. USA har bara ett mål med Kina, det är att skada Kinas stigande position i världen alltså. USA och dess allierade har använt alla medel från att iscensätta en liten löjlig marsch ut ur mötet då, med ja, G20-mötet då, till att ja, lansera nya finansiella sanktioner i ett försök att öka trycket på Ryssland samtidigt som de fortsätter att kasta lera mot Kina trots det senares upprepade tillkännagivande om neutralitet i konflikten mellan Ryssland och Ukraina. Ekonomer tolkar USAs agerande som en taktik för att flytta sitt folk uppmärksamhet från stigande levnadsomkostnader till imaginära fiender, det vill säga Ryssland, och vilket land, annat land som helst som visar en grad av vänlighet mot Ryssland också. Det återspeglar också USAs avsikt att dra Europa på sin sida mot Kina i sin Indo-Stilla havsstrategi genom att forma Kina som en rysk medhjälpare alltså. Och ja, på onsdagen så lämnade alltså USAs finansminister Janet Yellen och några andra då. Och de gick ut från ett möte med G20s finansministrar och centralbankschefer. Och det här är ju alltså inget tecken på att man har kontroll när man beter sig som en jävla skitnödig snorunge liksom. Det är liksom inget styrketecken. Hade de liksom haft malmklang i rösten på riktigt alltså, då hade de suttit kvar och dikterat villkoren och sagt att följande gäller alltså. Det länder er till efterrättelse. Begriper ni vad vi säger eller? Mm. Men det är ju inte det. Det handlar ju inte om det alltså. Det är ju någonting annat. Det är strykrädda hundar som beter sig som barnungar liksom. På det viset. Det är liksom ingen diskussion ens alltså. Och ja. Kinas finansminister deltog i det här. Och de tycker ju som sagt att ja.
De är emot Kina som politiserar och beväpnar den globala ekonomin, och G20 bör hålla fast vid sitt eget ansvar genom att fokusera diskussioner på ekonomisk påverkan samtidigt som man söker förståelse och balans. Alltså, man borde försöka lösa det här eftersom det är ju ett globalt problem. Problemet är ju att det som utgör problemet är också vad som har varit förutsättningarna för framväxten av den djupa staten, underrättelsetjänstkollektivet och det militärindustriella komplexet och så vidare där. Det är den djupa statens grund så att säga i det här, och det är den som måste försvaras genom allt det här, genom den politik som förs och så vidare, för att dölja det här systemets inneboende funktion och karaktär och natur som gör allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, men jag tror ni har hört det där för mig, va? Det känns ju lite som det där liksom snart. Ja. Och som sagt, det var väl aldrig så att Morgan eller så att säga Piers Morgan var med på den här historien då. Det kom ju fort med vändande post alltså. Det kom ju direkt en inspelning när det flaggades ju för att nu Piers Morgan, som ja, för övrigt ser ut som den här Sir William Stevenson alltså, underrättelsetjänsten, det är fan en klockkopia alltså. När då, båda yngre dagar givetvis då. Den ena är ju död, men den andra i alla fall. Mm. Och det är konstigt. Mm. Han sa ju någonstans också, så hörde jag att han trodde inte ens att Piers Morgan fanns. Alltså. Mm. Mm. Men han har gett sig på kungahuset också av en konstig anledning. Han som är så brittisk. Ja, vad konstigt det där alltså. Jag vet inte. Men Donald Trump och han verkar ju liksom, de var ju i själva så att säga, teasern där, det var ju uppenbart sådär ja, det verkade ju väldigt animerat då, men sen så, eller han har en väldigt stor animositet i alla fall, och ja, men så verkar det inte ha varit så ändå. Kan han ha varit med på det där rent utav? Hur länge skulle han... Och han har ju suttit länge i CNN och sådana grejer, va? Han programledare och sådana grejer. Mm. Ja, det är konstigt. Skulle han ha kunnat vara... Lite som... Det finns ju flera sådana där lirare på olika av de här riktigt dåliga kanalerna. Och hon också, Rachel Maddow där. Verkar jättekonstig så här, alltså. Hon är ju inte dum, säger Tucker Carlson i alla fall. Som tydligen känner henne privat, och det verkar ju helt osannolikt alltså. Ja, det får nog fan inte vara för mycket känner i så fall, för då ser det väldigt konstigt ut. Ja, som sagt, Sir William Stevenson, ja. Mm. Det är ju lite så där som det är, ja. Jaha, dagens juridik alltså. Ja. Det där är ju speciellt alltså. Den som söker, den finner, när finanspolisen fokuserar på sitt arbete på valutaväxling och utförsel av valuta från Sverige, så är det där penningtvätt upptäcks. Enligt polisens ytterst läsvärda årsrapport som just har kommit, så publicerades förra veckan alltså, har misstänkt penningtvätt ökat med drygt 50% under 2021. Men eftersom vi inte vet vad den totala förekomsten av penningtvätt är, kan vi inte anta att ökad rapportering betyder mer penningtvätt. Men, och det är ju självklart alltså, men ja, som sagt, men de skriver som de gör. Alltså. Men vi kan anta att det är en begränsad andel av bytet som upptäcks. VD på en av de största bankerna i Norden har som bekant påpekat att det är cirka 1% av all penningtvätt som stoppas. Finanspolisens rapport redogör för ett brett spann alltså. Det här är ju rätt så viktigt. Det handlar ganska mycket om vår institutionaliserade korruption. Det här är alltså då ifrån då så att säga finanspolisens rapport då. Och de redogör alltså ett brett spann från kriminella pengar som tvättas i idrottsrörelsen alltså. Systematiska kreditbedrägerier till filmiska scener med penningkurirer med kopplingar till centralasiatisk maffia som grips på Arlanda med väskorna fulla av kontanter.
Vad som också framkommer i rapporten är att knappt några misstankerapporter kommer in från fastighetsmäklarbranschen, advokatbyråer och revisorer. Fastighetsinvesteringar som ett exempel är en vanligt förekommande metod internationellt för att placera kriminella intäkter, som dock är svårtacklad då åtaganden mot penningtvätt står i konflikt med kommissions- och incitamentstrukturer. Man kan fundera över om Sverige skulle kunna vara ett undantag i det här. Jaha. Med blicken mot framtiden pekar finanspolisen på den högst varierande kvaliteten på rapporteringen av misstänkt penningtvätt. Tänka sig alltså. Ja, det är konstigt. Ja, man tar också upp vikten av återkoppling om risker till vägångssätt för att ha en rimlig chans att ens aspirera på att ligga steg för den ekonomiska brottsligheten. För den som är välorganiserad, alltså, ja, den är väldigt välorganiserad. Finanspolisen tar också upp den omfattande kopplingen mellan grov och organiserad brottslighet och misstänkta penningtvättransaktioner i så kallade neobanker. I sammanhanget vill jag också tipsa om en ögonöppnande läsning om matchfixning, ekobrott och kopplingar till gängkriminalitet i DN-journalisten Jens Littorins nya bok Matchfixarna 2. Låt oss ta ett steg tillbaka. Inom blockchain-tekniken används algoritmen Simplified Byzantine Fault Tolerance, som bygger på en spelteori där bysantiska generaler med sina arméer har omringat en fientlig styrka. Om generalerna kan enas via meddelanden sinsemellan för att attackera samtidigt besegras fienden. Om en eller flera av generalerna får motsägelsefull information och därför inte attackerar eller attackerar vid fel tidpunkt, förlorar striden och de måste kapitulera. De måste alltså kraftsamla i tid och rum där alltså. Ja. Problemet är att en eller flera av generalerna eller deras kurirer kan vara förrädare som vill förstöra möjligheten till ett lyckat anfall. Algoritmerna inom blockchain syftar således till att säkra meddelandekedjan i en systemmiljö med höga pålitlighetskrav och som ska verka trustless, alltså utan översyn av en central part. Den generella lösningen i teorin om de bysantiska generalerna eller bysantinska generalerna är att det behövs oberoende observatörer eller generaler, 4 stycken, för att kunna identifiera en godtycklig förrädare, eller 7 för att klara 2 förrädare. Vad har denna spelteori att göra med finanspolisens rapport, kan man då undra. Vårt antagna grundtillstånd i Sverige är att vi inte har några problem. Alltså, eftersom vårt samhälle och näringsliv bygger på tillit. Då börjar vi den här lilla myset med. Alltså. Då behövs ingen kontroll helt enkelt. Förtroende är bäst alltså, och kontroll behövs inte. Ja, när vi i Sverige tar initiativ för att motverka till exempel svartarbete i byggbranschen då, så kommer man överens om att ställa krav på transparens exempelvis i finansiering. Men man är också tydlig med att tanken inte är att kontrollera det här. Ja, just ordet kontroll har en fadd smak. Om svartarbete skulle kunna förekomma så förväntas berörda parter självmant höra av sig alltså. Och man undrar ju liksom hur egentligen det här har kunnat existera i längre än 15 sekunder, alltså tills dess första person läste det här. Det kan man ju undra. För någon skulle ju ha sagt något. Eller är det så här jävla illa? Ja, det är tydligt det. Men nu kommer det ju fram, det är till och med Dagens Juridik. Det är ett varmt lycka till nu framgent till den djupa staten, det måste man ju säga. Vi vill självklart inte att bygginvesteringar finansierade av banker med hållbarhetsanspråk ska växlas in i sedlar som skickas till Baltikum i resväska, att lägenheter används som tvättomater eller att älskade fotbollsklubbar blir spelbrickor för ligor vars tentakler nu sträcker sig från Kalmar till Kosovo, vilket är ett verklighetsbaserat exempel. Alltså, erfarenheten visar att stora skillnader i utfall vid självrapportering, egen utvärdering respektive oberoende granskning, där det senare ligger närmare den verklighet som exempelvis kredit eller uppdragsgivare troligen vill ta del av. Ja, finanspolisens årsrapport tyder bevisligen på det. Alltså, när kontroller görs får vi en mer rättvisande bild, ska vi säga så här. Vi ska nog dra till med att vi får en rättvisande, men i alla fall mer rättvisande, det tror jag var en förutsättning alltså. Det faktum som vi då får leva med är att när man väl kontrollerar och avslöjas avvikelser och oegentligheter alltså. Det är jobbigt då man önskar att allt och alla har goda intentioner samt förmågan att göra rätt. Motsatsen kräver ju åtgärder. Ja, man tar sig för pannan alltså.
Det här är tammefan bedrövligt alltså. När det ska behöva gå så här långt och skriva det här på näsan på folk. Men tydligen då i alla fall. Ja, uppfattningen delas av ett starkt garde av experter som jag har haft förmånen att jobba med under åren. Det går också att läsa i globala standarder och best practice för regelefterlevnad, föreskrifter gällande åtaganden mot penningtvätt och borde logiskt överföras till flera områden där avsikten är att motverka ekonomisk brottslighet. Men det har alltså inte gjorts av någon anledning. Och vad fan kan den anledningen vara för någonting? Ja, varför, politikerna har naturligtvis, oj vad de har klöst naglarna blodiga mot väggarna för att komma ut ur rummet så de får agera i saken. Eller inte. Och juristkåren. Men liksom, hur illa kan det bli? Det finns många som har mycket att svara på i vad som nu kommer i det här landet. Det är helt jävla säkert alltså. Ja, den som söker, den kommer att finna, men det blir en omvänd skattjakt på svinn och stöld som kan stävjas och värden som är värda att försvara. Saknas stöd, resurser eller rent av vilja följa upp på krav och policy, är det bättre att låta inte uttala några löften till att börja med? Det är mer trovärdigt alltså. Ja, vad ska man säga? Alltså, det är för jävla bedrövligt alltså. Så låt mig vara tydlig. Det är inte negativt, kränkande eller relationsförstörande att göra kontroller. Snarare tvärtom. Det är ansvarsfullt och bidrar till framdrift och utveckling på många plan till allas gagn. Det är en logisk och icke försumbar del i ett ständigt kvalitets- och risk- och säkerhetsarbete. Utmaningen är att förstå sina risker och göra kontroller där det är väsentligt. Det är inte heller ett arbete begränsat i våra myndigheter. Överför resonemanget till rekrytering, human relations och bakgrundskontroll. Ett tankeexperiment. Skulle årliga medarbetarsamtal äga rum endast om polisen hör av sig eller om den korrupte mobbaren själv rapporterar i visselblåsarsystemet? Och jag tror inte att händerna kommer att räckas upp självmant där ute i projekten när kriminella finns med i spelet. Så funkar inte den mänskliga algoritmen. Släpper vi inte taget om den tyvärr svårrealiserade tillitsönskan kan vi ses här igen om 10 år och prata om samma spelteoretiska problem och kanske en ännu mer omfattande ekobrottslighet. Ja, men Sverige är vad det är helt enkelt. Det är okej för fiskögat att muta Gulnara Karimova med ett par miljarder och sen gå loss här hemma. Det säger allt. Så jävla rutt. Det här står alltså i Dagens Juridik alltså. Nej, men man tror inte det är sant alltså. När det är så. Det ska behöva gå så här långt. Men det är tydligen att det måste det. Jaha, och ja. Som sagt, det är mycket som händer. Och det är klart att det är många som tycker det här är jobbigt. Det tror väl fan det alltså. Det kan bli dyrare toapapper som sagt. Och det är ju dags för zombisarna och storma butikerna nu alltså. Det är ju bara så. Det är viktigt. Larm om dyrare risk för dyrare toapapper alltså. Jaha, och som sagt, ja, Julian Assange ska utlämnas till USA. Vi är USA och Priti Patel påstår säga nej och det kommer bli konflikt mellan USA och England och så vidare. Och jag tycker det är för jävla bedrövligt att man inte klarar av att dra en enda slutsats själv någonstans i princip i de här sammanhangen. Utan man bara, ja, tunt helt enkelt måste jag säga. Sådär. Honduras tidigare president har utlämnats till USA däremot. I en annan utlämningsfas till det här sammanhanget. Och vad handlar det där om egentligen då? Ja. Han har då anklagats för att ha skyddat massa kokaintransporter. Ja. Och Priti Patel, är hon bra? Nej, hon är ju inte det. Nej, hon är ju inte det. Just det. Jaha, och det här jävla tramset med ja, stenkastning och så vidare, har man inte fattat det där ändå, vet du fan alltså.
det går rätt så mycket bort där nu. Och ja, helt otroligt faktiskt. Ja, vad, ja, det bodde en knarkare hemma hos kapten Klänning. Det är ju också sån här grej som är på hela taget. Och ja, vad ska vi säga? Shoigu och Vladimir Putin har ju konflikt då enligt tidningarna. Och det duger inte alltså. Det är ingen som tror på det längre. Som sagt, vad gör en oligark ens? Kan vi fundera på istället. Jaha, illustrerad vetenskap. Domen har fallit. DNA-studier frikänner människan från att ha utrotat istidsgiganten med sin jakt, alltså mammuten. Och då måste vi ju bara ställa oss frågan då, människorna på den tiden, de eldade för mycket då, eftersom de säger att den dog av den förhöjda temperaturen, som i sin tur då vi antar beror på den höjda koldioxidhalten i atmosfären. Mm. Eller hur menar de alltså? Det blev för varmt ju. Vad berodde det på då? Klimatförändringen. Hur kunde det bli klimatförändringar om det inte var människans fel? Och om det blir klimatförändringar nu, hur vet vi att det är människans fel? Och att det inte sådana händer ändå? Som när mammuten dog. Det är inte så där jättesvårt det här nu. Ja. Och ja, som sagt. Ja, Nürnberg och Tokyo-rättegången efter andra världskriget dömde då nyckelpersoner då i det tyska och japanska ledarskapet för aggression då. Och ja, som sagt, det här är ett värstingbrott då som vi läste om tidigare då. Och det är fortfarande under internationell rätt då. Och det är ingen fråga om i något som helst sammanhang där det här ryska ledarskapet är skyldigt till det här, säger då Carl Bildt. Och han är väl i alla fall utredd för, eller under utredning för sådana här saker. Och jag vet inte vad vi ska säga i det här. Vi vet ju att Shinzo Abe hade väl en del släkt då på den tiden som var i farten. Och vi kan väl säga att det, Operation Paperclip fanns också. Jag vet inte om riktigt nivån på det där. Är det meningen att han ska göra bort sig? Rent utav. Ja, det verkar inte bättre alltså. Man får nästan se det så alltså. Det är ju så. Och som sagt, dumbodel i farten och oligarkföretaget har väl aldrig muta in kommunledningen i en liten fälla för att exponera det här. Det är väl inte så de har gjort. Och på riksnivå också. Det är väl inte så det har gått till ändå. De har väl inte tagit muter av där i baskan då? Nej. Skulle de vara så nesligt fräcka att göra på det viset? De kanske inte har råd att ha den här strukturen kvar i det här landet. För den verkar ha påverkat stora delar av jorden. Och ska man motverka det här på något sätt, hur ska man göra då, tro? Ja, men vad säger man? Här ska en och söndring fungera åt båda hållen. Det säger man inte så? Jo, jag har för mig det, men jag kan ha fel alltså. Ja, ja, det är klart. Jaha, och nu får en sjuksyra 100 000 spänn för att flytta på semestern då. 100 000 extra för en månad så där hon ställer in den då. Men det är som sagt, det är bara att hålla i. Och det där jävla träsket, sjuk- och landstingsträsket där alltså, det måste ju städas. Det är ju ingen som vet hur det där är stort. Eller, det, där kan man snacka om en koloss på lerfötter. Det finns experter för experternas skull, så att säga. Det är ingenting att prata om ens. Alltså. Jaha. Och ja, NATO-debatten i Finland går naturligtvis på att riskerna för det här med kärnvapen. Vad är det här med kärnvapen egentligen? Kanske måste vi rösta upp till människor förstår den verkliga innebörden. Anders Åslund. Vilket geni alltså. Godtycklig bombning av ryska städer. Ja. Som sagt. Det vill inte ges ändå det här med Rusal och Kubal alltså. De har alltså skickat brev till Sveriges ambassadör alltså. I
Ryssland då. Mm. Konstigt, ambassadören i Moskva alltså, med uppmaning att tillvarata bolagets intressen alltså. Varför kommer de med sådana grejer för? Har de ringer bakfickan på det här? Det är väl inte så. Varför säger inte bara då ambassadör, men vad fan, ni håller på att begå krigsbrott i Ukraina, dra åt helvete. Eller motsvarande. Varför gör de inte det? Varför är de så undfallna för? Det är väl inte så att de har stoppat fingrarna i burken. De sitter med punkhjulna i björnsaxen helt enkelt. Ja. Ja. Som sagt. Polisen upplever datastörningar och skaffar en överblick över de problemen. Det är väl aldrig så att det är då NSA eller Space Force som är i farten där. Det kan det väl inte vara bakom då DOJ. Ja, CNN har gjort en jättesuccé med sin nya CNN Plus i alla fall. Och den läggs ner efter 21 dagar. Det är fantastiskt alltså. Det måste man ju säga. Anders Åslund tycker man inte kan bara sitta och titta nu, utan man måste ge så mycket tunga vapen som möjligt till Ukraina alltså, och speciellt Tyskland, och man måste införa maximala sanktioner mot Ryssland direkt alltså, och man måste öppna Odessa hamnen här, och Putin har alltså ingen laglig rätt alltså till att minera och blockera den här, och med det sagt då, vad menar han, vadå? Ja, men det var ju den där båten, var det inte, ramlade inte den ner, sjönk inte den, ramlade inte den ner i botten någonstans? Är det så de har gjort för att få ut minerna? Jaha, de har gjort världens största minankare. Ja, men så kan det ju vara. Så tokigt. Ja, miljörörelsen får rycka ut. Om det är så, så måste miljörörelsen rycka ut. Och så där får man inte hålla på. Det är ju förbjudet ju. Så där alltså. Ja. Jaha. Det är ju... Ja. Han verkar stressad den där. Alltså. Bombar relevant amerikansk eller ryska städer i förebyggande syfte för att säkra att Vladimir Putin inte använder kemiska vapen eller kärnvapen. Vakna. Vi är på den här nivån, säger Åslund. Han verkar inte riktigt klok. Nej, men det har jag tror jag sagt någon gång tidigare faktiskt. Att han är en riktig jävla idiot alltså. Ja. Och så säger man då att det verkar, finns uppgifter som cirkulerar som säger att ryssarna iscensatte den här sänkningen av Moskva på ett briljant sätt alltså. Det är bara en liten och så att säga smal passage in i Svarta havet, 135 meter bred ungefär då. Och ja, in mot hamnarna då, Odessa och Nikolajev. Ryssarna har då i princip då sänkt ett helt meningslöst skepp som inte egentligen var så mycket att ha då. Ja, och med all säkerhet då så har de stängt in då 12 stycken NATO-ubåtar och en av dem som är reaktordriven alltså. Och 80 NATO-skepp alltså. Ja, och de har säkert lagt minerna på däck och satt, förankrat dem i så att säga skrovet då i så fall. Och dessutom har ju den där ubåtsbekämpningsutrustning, och den lär ju vara intakt och kan förmodligen fjärrstyras i den meningen. Det skulle man ju kunna tänka sig. Ja, de kanske har gjort sådana som James Bond eller ja, i Shanghai va. Den här båtvrak som låg där ute, så hade MI6 liksom byggt en hemlig anläggning där. Ja. Kanske med tanke på hans Piers Morgan, kanske, jag vet ju inte. Ja. Åklagarmyndigheten ska rånars utlägg för flyktbil vara avdragsgillt. Då var vi hemma i Sverige igen, ja. Mm. Men det gäller ju att få folk att vakna nu, alltså. Det är ju bara så, alltså. Jaha. Turkiets utrikesdepartement har starkt fördömt högerextremisters brännande av en kopia av Koranen i Sverige. Och så sagt,
Ett uttalande från ministeriet fördömde kraftigt attacker och provokationer mot islam, muslimer, koranen och platser för tillbeden som registreras i olika delar av världen under Ramadan, den muslimska fastemånaden. Som en sista utväg har avskyvärda attacker mot vår heliga bok Koranen i Sverige visat att inga lärdomar har dragits av det förflutna, att det fortfarande finns en ovilja mot att förhindra antiislamiska och rasistiska provokationer och hatbrott tolereras öppet under förevändning av yttrandefrihet, heter det. Det var inte så bra kanske när hela världen börjar se vad Sverige håller på med. Faktiskt. Det verkar som att allt flera ser helt uppenbart vad som ligger bakom det här. Och vet vilka som instigerar, initierar och så vidare. Och det verkar ju inte så roligt. Det verkar ju dåligt faktiskt. Jaha, och så sagt, socialdemokratin har bråttom här och man måste utreda den här NATO-ansökan snarast helt enkelt. Annars blir det väldigt tokigt här alltså. Och Vita huset vet som sagt inte var de här vapnena tar vägen helt enkelt. Källan säger till att USA saknar personal på marken, vilket gör det nästan omöjligt att spåra vapnens rörelse. En annan källa berättar för CNN att Ukraina uppmuntrades att ljuga för att få tillgång till fler vapen och sa: det här är ett krig, varje uttalande är en informationsoperation, varje intervju, varje Zelensky-sändning är en informationsoperation alltså. Jaha, ja men det är ju fantastiskt. Och de här beväpningarna har skapat miliser och så vidare. Ja men vad kan möjligen gå fel här alltså? Det är helt fantastiskt alltså. Ja, och jag vet inte, vi kanske inte ska hålla på och dutta för mycket i smått alltså. Den mediala ställtiden alltså, ja, tiden till verkställighet eller vad vi ska kalla det för. När den börjar bli så kort som det blir i fallet med Piers Morgan så är det ett tecken. Den här motverkan kommer ju direkt va. Han skickar upp den här, ja han skickar upp den här då. Ja, trailern då som visar att de blir väldigt osams och så vidare. Och den hinner ju inte mer än börja sprida, så kommer ju det här då meddelandet, den här inspelade delen som innehåller hela då, där det framgår precis tvärtom alltså. Och det här är ju så dumt så att det, men visste verkligen, kunde inte de räkna ut det? Det verkar konstigt. Var det planerat? Ja, kanske det kanske. Man vet ju inte. Sådär. Eller så vet man ju det. Faktiskt. Rätt så säkert. Jaha. Och mer då. Det är Janet Yellen som sagt. Det där är speciellt. Det är det. Och det är riktigt dåligt. Och det kommer att bli vad det blir. Också helt säkert. Och ja, paret Obama lämnar Spotify. Det är ju lite snasksmått sådär. Så det spelar väl... Ja, och Kina kritiserar Sveriges behandling av muslimer. Så precis som Turkiet då. Och ja... Det är ju, Kina gick ut på onsdagen alltså efter vi hade haft mys då och kritiserade Sverige för dålig behandling av muslimer i samband med påskens våldsamma upplopp till flera svenska städer. Ja, vad ska vi säga? Ni ser ju, det går runt återigen här och ja, faktiskt. Det är den här Rasmus Paludan alltså. Men shit alltså. Ja. Det där är som sagt det nivå som vi ja, hoppas vi slipper snart. Alltså, bakom talet att domstolarna ska skydda den enskilda mot överheten ligger en antidemokratisk kritik mot det parlamentariska styrelseskicket. Det är därför ett farligt talesätt, säger då Lennart Geijer. Och Lennart Geijer alltså, hur var det där? Man har lite Hollocks business-anknytningsvarning på honom, var det inte det? Det går runt det här, kära vänner. Det går runt alltså. Ja, vi har... Vi kan ju hålla på i åratal, dagar i alla fall nu. Men det händer så mycket så. Och Florida har klätt av Disney. Möjligheterna att hålla på som de gör. I stora drag alltså. I klara drag alltså. Och
gick norska solcellsföretagare till domstol efter affär kopplad till Sundsvalls oligark. Och det är naturligtvis en SVT-nyhet. Det är viktigt att det här kommer upp alltså. Men det gäller den andra och det gäller inte vår Oleg Deripaska, det gäller Viktor Växelberg. Och det är klart, en riktig blåsning sådär. Men hur kommer det så här att det har blivit så här egentligen? Ja, det kan man ju fråga sig. Det kanske är meningen att det ska visa sig också. Och jag vet inte faktiskt om vi egentligen ska dra det så långt. Naturligtvis ska vi väl ta upp då att Anders Lindberg har bytt fot och numera pro-NATO här. Det hann ju hända en del sen förra gången faktiskt sådär. Och Andreas Cervenka, ja, han är ju som han är då. Och det behöver vi inte heller ta upp. Och som sagt, de första vindparken är godkänt för frekvensreglering, det vill säga att köra baklänges. Och jag vet inte, det börjar ju bli rätt mycket som är rätt så tydligt nu, men det kanske är liksom, dessutom har då republikanerna i representanthuset har Hunter Bidens dator för säkerhets skull då. Och ja, som sagt, det här ska spelas och det är många steg kvar i det här spelet och det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er, det måste jag säga. Och det går ju att hålla på och mala det här hur länge som helst och det måste vi göra också, det går inte annars. Vi måste reda ut det här och människor måste förstå fundamenten. De måste förstå att det finns koordinerade och samverkande krafter som motverkar den djupa staten och att i de här sammanhanget så är entiteter som länder inget lämpligt begrepp att använda eftersom alla länder har den djupa staten inom ramen för sin egen statsförvaltning och sin egen politiska ledning. Det blir helt fel. Det blir helt missvisande. Det bör man låta bli helt enkelt. Och jag vet inte. Ni ska ha det största av tack som vanligt. Det ska ni alltid ha. Och det gäller idag också. Ni är fantastiska. Det här är otroligt roligt att göra tillsammans. Och som sagt, lyft blicken, näsan högt i den meningen. Försök håll ett så vitt perspektiv ni kan i det här. Försök att korsstabilera sekvenserna ur olika perspektiv i det här. Och med det får väl jag tacka för det här fredagsmyset och önska härskapet en fantastiskt trevlig helg. Och så återkommer vi då senast måndag och jag vet egentligen inte vad. Ni märker själva, dramatiken är ju så. Och till slut, om vi hade klivit på och börjat ta vid en, så att säga, dramaturgihöjning eller intensitetshöjning där. Ja, till slut hade ju flera 16 mys om dagen alltså. Och det går ju inte. Jag måste hinna röka emellan också. Mm. Med det, kära vänner, en riktigt trevlig helg på er alla, så hörs vi senast på måndag. Hej!